Vem var det? Äntligen. Den enda återstående gästen. Jag visste att jag kunde räkna med dig också. Vem är du? Åh, hur skulle du kunna veta? Det är jag som är representanten. Vad vill du mig? Ingenting. Jag är bara här för att se till att du gör det bästa möjliga av din situation. Vilken situation? Låt mig gissa. Du kommer inte ihåg. För att säga så här, du är inte den första. Snarare den sista. Om jag sa att jag känner dig bättre än du känner dig själv, då skulle du inte tro mig. Eller hur? Jag vet hur din hud upplever luften omkring dig. Hur varje del av dig luktar och smakar. Jag vet hur dina ögon ser bortom sig själva när du spärrar upp dem i spegeln. Och jag hör din röst och alla dina ljud ända in i sömnen. Jag kan försäkra dig, jag vet allt. Se inte så förskräckt ut, det är därför du är här.